Elkartasmaterial. Den här vloggen är ju valvlogg. Den här vloggen är det om nu i vår faktiskt. För jag ska ha ett fredagsmysfirande på fredag. Och så ska jag befira det uppe i Näs faktiskt. I Näs fabriker faktiskt. Och det är också en tid också i också faktiskt. I år fyller Victoria 25 år. Grattar vi ungefär så är det. Victoria fyller, ja typ så. För jag fyller 25 år i år faktiskt. Så jag är bara mer om det bara snabbt. Så jag glömde premiera nu och snart ska jag hem igen till lägenhet. Inte ännu snart. För just nu sitter jag, eller nu sitter jag och min pappa och hjälper mig att fixa mina tånaglar nu. Så snart ska jag hem till lägenheten. Och så ska jag fixa japa-bilder till och med till japa-temat som jag har nu till våran tema som är nu faktiskt. För vi håller på med tema Japan just nu. Och jag har varit i Japan. Så det är därför jag ska skriva om det. Så ska jag ha lite bilder på det faktiskt. Så det är därför jag vill informera om det faktiskt. Så glöm promenera nu. Nästa vlogg så är det en privat vlogg faktiskt. Och den nämner jag sen idag vid 9-tiden ungefär. För då kommer jag att tinnla upp. Då kommer jag och min dolda älskling. Jag säger då, faktiskt. Säger jag bara, så ni vet om det bara. Men vi är mera vänner egentligen. Vi är vänner, det är vi. Men vi säger ingenting om att vi är förlorade. Vi säger inte det. Men vi är det egentligen. Glöm inte promenera nu. Glöm inte det. Ha bäst.